Jesus ägnade sig inte åt falsk marknadsföring. Jesus visste att det budskap, den fred som han kom med, att den var radikal och att den var mycket utmanande. Han talade till sina lärjungar på ett sätt för att de skulle förstå att efterföljelse av honom var långt ifrån enkelt. Vi befinner oss i julfirandet. Och julen kan ju vara magisk. Men den kan också vara smärtsam. Vi påminns om det lilla barnet i stallet som föddes i det heliga landet för länge sedan. Som sedan drevs på flykt, var en flykting. Och vi tar emot det här barnet i våra hem. Och vi kanske påminns om smärtan tydligt. Jesus talar om svärmor och dotter och far och mor. Att det är så svårt för oss att leva tillsammans fortfarande 2000 år senare. Att världen fortsätter att befinna sig i smärta och födslovåndor. Och försöker förstå Jesus av Nazaret. Vad var det som han menade? Jag talade med en konvertit för ett par år sedan som kommit hit till Sverige 2015 och kommit till tro på Jesus. Han riskerade att utvisas till sitt hemland och då svävade hans liv i fara eftersom det där var förknippat med dödsstraff att konvertera. Och min vän, han sa, han syftade på den här texten som vi kanske idag tycker är svårdagens evangelietext. När Jesus talar om att det kan vara svårt att följa honom. Så sa min vän så här, att nu förstår jag vad Jesus menar i den här texten. Att det är så svårt att följa sitt hjärta ibland. Att det är förknippat med livsfara. Den mänskliga rättigheten har du och jag här i Sverige. Och det är fantastiskt. Men det var ju också så att min vän misstänkliggjordes i sitt beslut att låta sig döpas. Temat idag är martyrerna. I morse läste jag också den mycket tragiska nyheten om att ärkebiskopen i Sydafrika, Desmond Tutu, avlidit. Han blev 90 år. Som allmänt känt så fick han ju Nobels fredspris för sitt arbete med försoning och rättvisa och rättfärdighet i Sydafrika när apartheid rådde. Och Desmond Tutu, han såg på svenskarna som sina vänner därför att Sverige stöttade hans arbete under den tiden. Men han blev också mycket förfärad och förskräckt när han fick reda på stora vapenaffärer, vapenexport från Sverige. Han insåg vilket svek det var. Lämna tillbaka pengarna, Sverige, de där miljarderna. De behövs åt mediciner, åt HIV-sjuka. De behövs för att bygga bostäder åt fattiga och utarmade. Idag är temat martyrerna. Vi minns Stefanos som var diakon och den första martyren. Han levde ut sin tro, var öppen med den och stenades till döds. Men han bad för sina mördare när han dog. Förlåt dem. Förlåt dem, håll dem inte ansvariga för vad de har gjort. Precis som Jesus när han hängde på korset. Fader, förlåt dem.
De vet inte vad de gör. Vår ärkebiskop, den svenska ärkebiskopen Antje Jackelén, skrev så här i jul. Vi behöver denna helga natt som frälsning åt oss ger. Antje skriver, utan trons irriterande, insisterande på rättfärdighet och rättvisa. Utan dess framhävande av dygder som behöver övas. Utan dess framhävande i att människans värdighet bygger på att hon är skapad till Guds avbild och inte på hennes lönsamhet. Utan detta skulle vi kunna hamna i ett läge där precis allt endast bedöms utifrån hur funktionellt det är eller vilket pris det har. Herre, förlåt oss. Vi vet inte vad vi gör.